Håll on fire, Mike! Tjena, tjena! Välkommen till Fire Mike öppna paket. Ett. Jag vet inte riktigt vad det kan vara i det här paketet. Det känns märkligt som katten. Gummiaktigt. Men vi får se vad det kan innehålla om jag hittar en ingång. Där hittar vi. Ja, jag kommer in någon gång. Lite fast i livet. Nu ska vi se. Vad döljer sig den här? Jag har inte fast i något. Det där. Inte fast i någonting. Ja, nu ser jag vad det är. Plocka ut. Det är små såna här. Och klämmer. Perfekt, men de håller på med elektriska grejer och det. Jag ska bara se som man har det på rätt håll. Den ska i så, den ska i så. Får ihop den igen, lite snyggt. Det är knappt hur den satt. Så satt den. Jag har lättan sagt gjort den och får ihop den igen. Japp, jag monterar den sen i så fall. Men de är jävligt bra i alla fall. När man har på med ja, sladdar och grejer. Om man ska ha ström på dem. Om man inte kan sätta fast på något annat sätt. Så jättebra är de. Jag slänger in en bild så får ni se lite bättre på det. Så ser de ut i bättre storlek. Och bra kvalitet. Rejält fint gummi och allting så att. Lätt helt det. Ha det riktigt gott så ses i en annan video. Glöm inte följa kanalen. Tjingeling!